Halloj! Carolina Suber här, soul coach och healer. Idag vill jag prata om att kunna göra skillnad. Jag har haft en bild av att, eller mitt mål, ett av mina mål har varit att när jag inte liksom fysiskt i den här kroppen finns kvar på den här planeten, då vill jag ha gjort skillnad. Jag vill ha gjort liksom impact, vill ha liksom gjort ett avstamp, satt mitt fotavtryck på jorden där människor kan säga att hon delade med sig av det här, hon hjälpte mig med det här, hon gav mig insikter om det här. Och jag har hela tiden tänkt så här att jag behöver komma hit. Jag är här nu och jag behöver komma hit för att kunna göra skillnad, för att kunna påverka människor, för att kunna ge impact, alltså för att kunna leverera ett värde. Jag kan inte göra det här för att just här har jag bara typ så här 800 följare på Instagram. Jag har bara typ så här 23 som tittar på mina videos. Så att jag behöver komma hit. Jag behöver ha 10 000 som följer mig på sociala medier. Jag behöver ha en fullbokad kalender. Mitt företag behöver gå så jäkla bra. Så bra som jag tror att alla andras företag går. Jag behöver komma hit för att jag ska kunna göra skillnad. För här är jag så himla liten. Och jag förminskar mig själv så jäkla mycket. När jag tror att här kan jag inte göra någon skillnad. Jag måste komma hit. Jag måste ta mig hit. Jag måste jobba mig hitåt. Jag måste utvecklas. För annars är jag bara liksom en liten lort i universum. Det har jag trott och det är den verkligheten jag har skapat. För jag har tänkt att men alltså det är ju inte alls många som likar mina videos och som gillar mina sociala kanaler, som kommenterar, som gillar. Så att det är klart att jag inte har liksom något. Jag kan inte påverka människors liv så mycket. Jag kan inte göra den här skillnaden för människor. För att här är jag så himla liten. Jag behöver komma hit för att här är jag framgångsrik. Där kan jag visa att jag har ett värde som jag delar med mig av. Det är för att här har jag så 10 000 följare. Jag har det här. Det är så här många som prenumererar på min kanal. Det är så här många som gillar det jag gör. Och så fick jag ett DM på Instagram. Från en kvinna som jag inte känner. Som jag inte har jobbat med. Som inte har bokat in samtal eller vägledning eller tarotkort. Ingenting sånt. Utan hon har följt mig på Instagram. Hon har tagit del av det jag har delat med mig av. Mitt liv, mina tankar, mina insikter, mina videos. Hon har tagit del av mig. Och den här kvinnan skickade till mig och skrev att hon ville tacka mig för att alltså det här är så stort så det är liksom svårt att ta in för mig. Jag har förändrat hennes liv. Tack vare mitt konto så har hon hittat modet och inspirationen att förändra hennes liv. Hon har sökt jobb i ett annat land. Och hon har varit på arbetsintervju. Och hon fick jobbet. Så nu flyttar hon. Det är hon som har gjort jobbet. Det är hon som har tagit stegen. Det är hon som har agerat. Och ändå vill hon tacka mig. Och lägga sin tacksamhet i mig, hos mig. För att hon tycker att det är tack vare mig och att jag har lyckats inspirera och för att jag är mig själv, för att jag är jag, som hon har funnit inspiration och mod att kunna ta de här stegen och göra de här förändringarna i sitt liv. Här. Jag är här. Jag är inte här. Jag har inte 10 000 följare. Jag har inte hundratals som likar mina bilder på sociala medier. Jag har typ så 80 som följer mig som subscriber på min YouTube-kanal. Det är typ så här 23 genomsnittet på mina videos. 23 visningar, 23 personer. Typ varav jag kanske 2 visningar. Jag är här.
ändå kan jag göra skillnad. Jag har målat upp en bild av att jag måste vara här borta. Och varför har jag gjort det? Jo, för det är så jäkla tryggt att förminska mig själv. Att göra mig så där himla liten. Och tro att jag inte kan stå i min fulla potential. Att jag inte kan stå i min fulla kraft och göra skillnad. Utan för att jag måste sträva efter att komma hit. Istället för att landa i att jag är precis på rätt ställe. Och oavsett hur många följare jag har, eller oavsett hur många följare du har, så gör du skillnad i människors liv som du inte har en aning om vilka de är. Så det jag vill säga till dig idag är: äg din story. Äg den du är. Äg det du levererar, det du delar med dig av. Äg din energi och den du är. Och sträva inte efter att komma någon annanstans, utan var tacksam över att du är här och nu. Och att du är precis där du ska vara. Det är för att du kan göra så stor skillnad i andra människors liv. Enbart genom att du är dig själv. Så skit i hur många följare du har på Instagram, på YouTube, på Facebook. Skit i hur många som likar, som gillar, som kommenterar. För det betyder ingenting. Det bevisar ingenting. Det är inte ett kvitto på någonting. Det är kanske ett kvitto på att du är duktig på att marknadsföra dig. Eller att människor följer dig. Men även om du har 10 som följer dig och 3 som gillar det du skriver, så kan du ändå påverka människor. Och de människor som är menat att höra ditt budskap, som är menat att höra det du förmedlar just nu på den platsen där du är, de kommer höra. Och det är de människorna du ska påverka. Längre fram, då kommer du påverka fler människor. Men det säger ingenting om vem du är, eller vad du levererar, eller vad du ger, eller vad du inspirerar till, hur många följare du har. Det betyder nada. Så det jag vill dela med mig av till dig idag, det är att fortsätt äga din energi. Fortsätta äga din story. Och med story så menar jag att det du delar med dig av. Dina insikter, dina tankar, dina känslor. Det du har varit med om. Äg den. Oavsett hur många som lyssnar. Därför att du gör skillnad i människors liv. Och det är inte alltid de som kommenterar mest, som likar mest, som är mest aktiva, som du berör mest. Utan det är oftast de som är i bakgrunden. För de som är i bakgrunden, det är oftast de som tar till sig det du skriver. Som tar till sig och tar in det du delar med dig av och som faktiskt gör någonting. Som tar action. Många gånger är det de som likar och de som kommenterar. Det är de som inte tar någon kontroll. Som inte tar steget att faktiskt göra skillnad i sitt liv. Så äg your story. Lägg ner hur många följare du har. Hur många som prenumererar på din kanal. Hur många som delar, kommenterar. It doesn't mean anything. Om du vill, då får du gärna prenumerera på min kanal. För att det gör att du gör ett aktivt val. Och att du inte missar mina videos. Om du tycker att det jag delar med mig av är inspirerande. Jag heter Carolina Suber och du hittar mig på min hemsida carolinasuber.se eller på mina sociala kanaler. Där heter jag också Carolina Suber. Jag hoppas att du fick lite inspiration, en liten energiboost och en knuff i rumpan att fortsätta göra det du gör. Fortsätta dela med dig av dina berättelser, din energi, din historia, dina tankar. Det är för att du gör skillnad. Och du påverkar fler människor än du har en aning om att göra. Så jag önskar dig en fortsatt trevlig dag. Var rädd om dig, ta hand om dig. Sprid kärlek till dig själv och till människor i din omgivning.